Tack så mycket och stort tack för att jag får komma hit. Det är jag väldigt glad för. Jag är faktiskt så glad för att jag får komma hit. Att jag skulle börja med att promota det som Internetstiftelsen gör. För Internetstiftelsen har internetkunskap. Känner ni till internetkunskap? Det är fantastiskt. Om ni inte känner till internetkunskap så gå in på Internetstiftelsens webbplats eller gå in på facebook.com och följ dem där. Det är jättelätt. Man går bara här till Facebook och så går man upp här till där det står e-postadress. Så skriver man in sin e-postadress här och så skriver man in sitt lösenord. Och sen trycker man under normala omständigheter på logga in. Det gör jag inte nu. Hur många här inne var det som såg att någonting var fel? En. Två. Okej. Okay. Hur många är det som ser att något är fel? Händer kommer upp. Bra. Vad är det som är fel? Jo, jag är ju inte på facebook.com. Jag är på facebook.com.loginpbkdf2.info. En helt annan sajt. En nätfiskesajt. En sajt som någon väldigt elak angripare, jag, har satt upp för att lura av besökare lösenord. Och det här är ett av de absolut effektivaste sätten som nätfiskare har för att komma över lösenord. Klona en befintlig webbplats, lägg upp den på en domän som påminner om den riktiga fast inte riktigt är den riktiga och lura in besökare där. Att klona den här sajten tog mig 10 minuter. 10 minuter, sen hade jag en färdig sajt som jag kunde använda i nätfiskeattacker. Och om jag hade varit lat och inte orkat göra jobbet själv, då finns det faktiskt nu så att man kan prenumerera på nätfiskesidor. Så om man vill driva sin egen nätfisketjänst så finns det kriminella som säljer färdiga mallar så man kan göra sin falska Outlook eller falska Gmail-sida och därigenom kunna locka av besökare lösenord. Det vi därför måste komma ihåg, det är att alltid kolla vilken domän vi är på, vilken huvuddomän vi är på. Så fort vi loggar in någonstans, då måste vi kolla att vi är på rätt domän och inte någon annanstans. Det som är huvuddomänen i det här fallet, det är då loginpbkdf2.info. Den domänen är det jag som äger. Och där kan jag lägga upp till exempel .com.loginpbkdf2.info och facebook.com.loginpbkdf2.info så jag kan göra en sån här nätfiskeattack. Hade vi varit på Facebooks riktiga sida, då hade det istället stått så här. Facebook.com och sen snedsträck någonting. Det där snedsträcket, det kan ni alltid leta efter. Det är någonting som indikerar var huvuddomänen tar slut. Så kolla alltid på det där sista. Det är det som är avgörande. Men sen när allt kommer till kritan så är det väldigt, väldigt lätt att missa. Och därför är min allmänna rekommendation att bara undvika att klicka på länkar som kommer i mejl. För det är det absolut enklaste sättet som nätfiskare leder in oss på den här typen av nätfiskewebbplatser. Klicka inte på länkar i mejl. Om ni får ett mejl där det står, nu måste du logga in här för att om du inte gör det så kommer vi spärra ditt konto. Gå då inte till tjänsten i fråga som det länkas till genom att klicka på länken som finns i mejlet. Utan gå själv till den sajten och logga in där utan att klicka på någon länk. Skriv namnet på tjänsten i en sökmotor om ni inte vet vilken domän det är och gå dit där igenom. Vän av ordning undrar säkert nu, ja men är det här inte den riktiga sajten? Jag menar, vi har ju det här hänglåset där uppe. Indikerar inte hänglåset att det är en säker sajt? Nej. Hänglåset är bland det mest missförstådda som finns. Hänglåset indikerar att anslutningen till sajten är säker. Men i det här fallet så har jag alltså upprättat en säker anslutning till en falsk sajt. Och då är sajten någonting som kan kapa mina lösenord utan problem i alla fall. Det enda jag säkerställer är att jag inte läcker lösenorden till någon annan än den som har lagt upp nätfiskesajten. Så, kom ihåg. Kontrollera alltid huvuddomänen i adressfältet. Det är punkt nummer ett. Och
Kom ihåg att hänglåset indikerar säkra anslutningar, inte säkra webbsidor. Där har ni två stycken råd. Och det är faktiskt det enda som jag hinner med på mina 5 minuter. För tiden går så snabbt. Den där listan däremot, den ska ni ju såklart fylla på själva med fler bra tips. Och de hittar ni i Bli säker-boken som på 256 illustrerade sidor ger er allting ni behöver för att få ett säkert privatliv och ett säkert arbetsliv. Och om ni nu inte är jätteintresserade av att läsa och tycker att det är tråkigt att läsa, så ska ni ta den boken där i alla fall, för då får ni någonting som ingen annan kommer få. Ni kommer också få en licens till webbkursen som går igenom allting på ett interaktivt sätt och visar i videoformat hur den här typen av attacker går till. Längst bak i boken så finns er licensnyckel till kursen som släpps nu i början av december. Och det får inte någon annan än ni som är här och faktiskt anstränger er för att lyssna på vad jag har att säga. Och nu är det någon som vill gå vidare. Så vi ska göra det. Vill ni ha en sammanfattning av det som jag har sagt och mer information, så hittar ni det på nicka.systems/internetdagarna. Perfekt. Jag håller chokladen bara en liten stund, för jag känner ju, jag måste fråga en liten fråga. Har du någonsin fallit för någon sån här internetlur? Absolut, alla gör det. Kan du bara berätta superkort, hur lurade man dig? Jag vet inte, men jag är helt säker på att jag har blivit lurad någon gång. Och det är någonting som man måste ha i åtanke. Alla här inne kan bli lurade. Och ni kan mycket väl redan ha blivit det, bara det att ni inte visste om det. Så det räcker liksom inte att vi hela tiden tränar oss på att identifiera attacker. Vi måste också bygga ett så pass säkert beteende att det inte får ödesdigra konsekvenser när vi väl misslyckas med att identifiera och avstyra en sådan här attack. Perfekt. Här är din choklad. Jag tar mikrofonen. Tusen tack.